Efter nyheterna så är det premiär för ditt nya eftermiddagsprogram. P4 Extra heter det. Rickard Olsson heter jag som har den stora äran. Göran Persson, han är i Thailand och har åkt helikopter över katastrofområdena idag. Hör hans intryck i P4 Extra. Kungen har precis talat i Sälen på Folk och Försvar. Och det är intressant att höra vad han hade att säga. Vi har också en lång intervju med Peter Stormare. Ska vi kolla in också drottningens hemlighus på Idrottsgalan. Hon har en egen toalett. Det är lite till och mycket, mycket mer här i Sveriges Radio P4.